Rosell. Lidén. Bra passning till Rosell. Kickar ut till Andersson som skjuter en trea. Fin offensiv inledning från bägge lagen. Samba tar en offensiv retur. Upshur prövar sin andra trea. Offensiv retur igen av Anzuluni. Bra jobbat av Luleå. Och här kommer Anzuluni hela vägen och gör två poäng till och väldigt mycket mer vilja i Luleå-laget. Svag avslutning Anzuluni. Hilliard kommer igen. Full fart mot Upshur. Prövar en ny trea. Tufft skott. Sätter den och Nimrod Hilliard ser till att borta laget Borås har lite häng igen. Sigurdarsson igen till Smith. Till Andreas Persson. Weave-rörelse och bra spelat. Bra rullat och det bytet som Luleå gjorde i sitt mannanförsvar straffade Borås. Rosell som har varit så bra de senaste minuterna får en screen här av femte spelaren i Luleå som är Tom Lidén. Och Rosell, ja då, han har det nu idag. Dömer man hela vänstersidan men Hilliard går till höger. Prövar en trea där han varit framgångsrik och sätter även den här. Nimrod Hilliard. Högst innan Masamba. Nu byter man. Nu är det mismatch. Masamba mot lille Andreas Persson och då kommer Fredrik Andersson över och hjälper. Nu svingar han över till andra sidan. Då är det öppet där och då får vi se om Anzuluni har det. Han har det. Han har hittat igen. Tregårdsrotation där också. Byter mellan Sax och Rönnqvist. Hilliard gör det här bra. Så fint han spelar. Nimrod Hilliard. Strålande passning till Brett Bisping. Mornar trycker och kliver och kliver och kliver men får inte i den där bollen. Istället blir det Rönnqvist och så springer Luleå åt andra hållet. Får vi se vad de gör nu. Passar den här bra till Denzel Andersson och det gäller att stoppa bollen. Luleå springandes är ett mycket farligt lag. Anton Sax borta på vänsterkanten. Denzel Andersson utspritt. Här är mismatchen. Rosell. Oj vad han vänder bort Bisping som är i bytet igen. Inte alls hinner med. Mornar har position på Upshur som väljer att fronta. Hilliard driver. Bra kickat här. Sigurdarsson sätter en trea. Gör han riktigt bra. Hilliard mot Upshur. In till Giles Smith. Tar lite tid på sig nu. Det där gör han väldigt mycket bättre. Giles Smith och stoppar i två poäng. 5 sekunder på skottklockan. Rosell mot Bisping. Offensiv retur. Också viktig av Lidén är återigen Brandon Rosell hamnar på Brett Bisping. Luleå vinner över Borås Basket med 81-71. Efter en formidabel första halvlek av hemmalaget.